Så, då ska jag lösa den här med GeoGebra. Och jag börjar med att ta och klura ut var någonstans har jag huvudbråckstrecket. Och det har jag här. Så jag försöker skriva det här då. Så jag börjar med en parentes. Och så skriver jag 35 upphöjt till 2 delat med 7. Sådär. Pil höger, minus 2 upphöjt till 11 delat med 3, sådär. Pil höger, sådär. Sen ska jag ut ur den där och så ska jag ta delat med knappen har vi där. Och så sen så skriver jag det här då, då blir det 5. Och då behöver jag ingen parentes för att här så skapar den min nämnare här. Så upphöjt till 2 delat med 3. Pil höger för att komma ut då. Och så skriver vi plus här då. 3 upphöjt till 4 delat med 7. Sådär. Pil höger. Och så blir det pil höger en gång till, minus 5. Sådär. Och det här ska delas med allt det där. Så vi ska trycka delat med här. Oj, förlåt, nu ska vi ta och sudda. Vi ska ha en parentes här runt allt det där. Så då trycker jag på vad heter det, parentestecknen här. Och så delat med. Då ser ni hur allting flyttas så att vi får allt det här uppe på ett bråckstreck. Nu kan vi kontrollera att vi har gjort rätt och då kontrollerar jag mot boken. 35 2 sjundedelar minus 11 tredjedelar. 5 2 tredjedelar plus 3 4 sjundedelar minus 5. Och så gör jag om alltihop det där. Då blir det 6 delat med. Och så skriver jag 3 här. Upphöjt till 2 delat med 3. Pil höger, pil höger. Så att nu fick jag en för mycket pil höger. Så. Plus. Och så ska vi ha 1,5. Den där. Och så ska det stå upphöjt till minus 2 delat med 3 där. Pil höger, pil höger. Nu ska det stå plus 3 där. Sådär. Och så kontrollerar vi så att det här är rätt. 6, 3 upphöjt till 2 tredjedelar plus 1,5 minus 2 plus så. Och så trycker vi Exe. Då får vi alltihop till 1,38. Då kan vi välja hur många decimaler vi vill ha. För här ska vi svara med 3 decimaler. Då kan vi säga till GeoGebra att ge bara svaret i 3 decimaler så blir det ungefär lika med minus 1,384. Sådär.